Då kör vi på. Det kommer inte bli någon formationsstart här direkt. Men vi kommer att förväntas starta relativt fort. Jag startar när flygplanet är redo. Vi kommer taxa i ordning, så jag kommer att starta först, sen Erik, sen Daniel. Och där har vi jakteskorten, precis i tid. Just det, en sak till så att herrskapet kommer ihåg den saken. Att penetrera containern innebär omedelbart mission failure. För er personligen då. Är det uppfattat? Vilken container? Ja, vi kommer ju inte ens åka i närheten där så. Nej, men ändå. Daniel, containern är området kring... Vi får inte storma Area 51. Nej, men precis. Du får inte flyga allt för nära Groom Lake. Flyger du allt för nära Groom Lake så kommer någon peta på dig med en lång pinne. Shooter är klar. Jag påbörjar taxningen. Oh Jesus, här var det. Så du programmerar inte datorn alltså, har jag förstått det rätt? Jag har laddat... Ah, det hade jag inte gjort, bara för det. Reflola... Ja, men det har jag gjort. Det var bara det att jag hade glömt att stoppa i datakortet insent, så... Det var ju... Alltså 9099, va? 9099. Nej, men jag var så fokuserad på allt annat, så jag glömde att stoppa i datakortet, så jag får... fixa allt på runway, vilket inte är optimalt, men... Jag kommer avhålla start tills dess att ni, åtminstone en annan står på taxibanan. Jag fick klart taxa. Okej, du är klar att taxa till taxibanan. Jag kommer att ta ett varv runt startbanan medan ni startar. Men det beror också lite på hur det går för Daniel också. Jag börjar närma mig. Är det lika bra att sätta på B1 redan nu, eller? Nej, låt datorn sköta jobbet. Det är jag som inte har programmerat datorn rätt. Just det, jag ska testa. Se om jag hittar honom. Jag håller kort vid banan. Yes, jag ser dig. Jag hade tänkt att vi väntar in så Danna har börjat... Ja, nej, men jag är klar att taxa. Ja, men då är det bara att taxa ut till efter Airfix. Absolut, så ska vi se det här så. Då sätter jag igång så länge, det vill säga...
Jag ser att Erik startar. Går allt väl för dig, Daniel? Jag är på banan. Har ingen belysning på frontpanelen, men skitsamma. Det är morgon. Det kommer bara bli ljusare. Jag kan testa att lyfta. Även om jag har glömt höjden har jag inte... Shooter kommer börja svänga rakt mot brytpunkten nu, Max Military, såvida inte Erik begär att jag sänker farten lite så att han kommer ikapp. Jag är på väg mot B1 redan. Okej. Okay. 11 kilometer från B1. Det är uppfattat. Samma gäller för dig, Daniel. Du kan köra... Eller vänta, du heter Vision nu, kommer jag ju på, eftersom ingen har sagt det. Vi fick inte något annat, så många andra förslag på ditt callsign, så Vision är att anses som spikat. Du borde se mig åtminstone. Vart sot i lök. Vision Airborne. Tunga är vi idag. Väldigt tunga. Det rekommenderas att ni är runt brytpunkt 2. Hur låg? Airfix passerar brytpunkt 2. Ska vi flyga idag? Eller brytpunkt 1 menar jag. Jag tänkte väl. Brytpunkt 2 ligger lite längre bort. Jag blir... Alltså... Hela det här uppdraget är one pass haul ass, så ni får gå så snabbt ni vill. Men jag kommer ligga i zon 1 större delen av uppdraget från och med brytpunkt 1. All right. Trettio meter över marken eller 30 meter till målet? Över marken. Målen ligger tillräckligt långt borta från varandra för att vi inte ska behöva oroa oss för att våra bomber eller till och med besvär för andras flyg, men det rekommenderas att ni sticker från målområdet i princip det första ni gör efter att ni fällt era bomber. Även om vi råkar ha effektiv jakteskort under just det här uppdraget. Du kan ju ställa om den till takt och så in och så 9 och så och sen nu så 9 brytpunkt 3. Och det är väl den som är mål för alla, va? Ja. Eller borde vara det i alla fall. Yeah. Och sen så out och så ja. Ja, vad är koden? Alltså 9 bara för att ange att det är mål. Bara 9, inte. Eller är det datorn? Har du inte startat datorn eller vad är det? Jo. Ja. Men alltså, visst är det manuell målangivelse? Ja. Alltså jag är takt, på takt B3. Takt 9 och så den brytpunkten som är mål. Okej. Okay. Och sen bara out och så akt på oss. Vi ligger ändå rätt bra till i separeringen, inte liksom optimalt, men inte så att det är dåligt på något sätt. Någon av er har radarn på. Det är jag. Eagle-radarn låter förresten väldigt roligt. Låter inte alls som de sovjetiska systemen.
Jag vet inte om du vet om det, Daniel. Jag är säker på att du vet. Jag är redan upprepar någonting du redan vet, men... I Viggen så hör du ju inte tolkade signaler, utan du hör ju rådatat översatt till ljud. Ja, just det. Då man hör ju liksom radarsignaturen. Ja. Ibland i form av en melodi. I can hear scanning it. Like a melody. Zon 1. Kan du Ni har bränsle så det räcker. Jag har legat i zon 1 större delen av flygningen hittills. Ja, jag har tömt tanken precis. Ja, jag kommer alltså, göra det snart. X-tanken. Hur var man särskilde den från inre tanken? Inre tanken börjar vid 100 typ. Så allt över 100 är X-tank. Nej, fega går över kraftliga. Shooter fencing. Bakifrån så är det Jonathan som har radarn på. Nej, Daniel ligger ju bakom mig. Okej. Okay. Jag ligger i mitten i formationen. Inte för att det är mycket till formation, men... Ja, men de får måla upp gott och vid. Brytpunkt 2. Jag vet inte riktigt om du har hamnat helt rätt där, men ja. Det vet jag inte, jag följer Los Brytos Punktos. Och ni är... Ja, målet framför mig. Oh shit, ja, det är dags att ställa in på den. Shooter har också visuellt på målet. Och visuellt på Airfix. Soldier. Bomber iväg. Helikopterplattan är historia. Fortsätter till brytpunkt 4. Jag tror att det kan bli lite klagomål över ljudet nu över Indian Creek i den mån. Shooter går upp i bergen och... This is a man who doesn't give a shit. Undviker ansvar för sina handlingar. Oavsett vad Red Flag hade planerat för sina helikoptrar så har han känt av att det inte kommer bli någonting av den saken. Målet är sikte, men hur fasen har ni dragit kursen in? Kommer vi... fuck, ja, jag går in på förvåning. Kommer från helt fel håll. Nej, det gör du inte. Du ska bara göra en liten sväng upp på liten 5 grader vänster. Och där har du F-15-orna. Ja, får se om mina bomber fäller. Ja, mina lossnade så fint så. Mina med. Sen om jag vet inte om jag träffar någonting, för de stod ju lite utspridda där, men... Det verkar som dina bomber gick iväg lite sent, Daniel. Men i övrigt så blev det lite fler träffar på A-10-orna och det... Är väl inte mer än vad Tina förtjänar, får man väl säga.
Okej. Hade vi B4 också? Alltså, om du inte har någon last så är det bara att återvända till basen. Okej, vilket det är... Nej, jag är för högt. Nej, jag är för högt. Ja, men det är då... Det kommer in en ny våg F-15 också, men vår jakteskort har varit väldigt duktiga på den punkten. Verkar som att Blue 4 får nöja sig med det de har på Nellis under dagens övning. Vet du, Airport har inte riktigt världens främsta ATC-utrustning heller, så vi får försöka koordinera våra landningar något. Ja, jag kan vänta tills du har landat. Alltså, enligt F10-kartan ligger du före mig, så jag har inga problem med att vänta. Jo, men du brukar ju landa samtidigt som mig om inte du... om jag säger att jag går in för landning. I just det här fallet så har jag i och för sig ingenting emot att vänta eftersom startbanan är så jävla liten. Alltså visst, det är LS-basen. Alltså jag låter Erik svara på den frågan. Jag och CK... Jag kör bara efter waypointsen. Jag går CK37, han är inte vänner så... Jag är på väg mot B7 nu. Jag bara hoppas att det finns en B7. B7 ligger framåt. Ja, jag är fortfarande på B7. Ja, B7 borde vara landnings inflygnings waypointen i den mån jag har placerat den tillräckligt långt ut. Jag är glad av att ingen av er verkar ha frestat att flyga in i containern. Den ligger ju åt helt fel håll ju. Ändå, jag har programmerat in ett lämpligt svar för ifall man skulle få för sig att göra det. Rekommenderas inte dock, bara kanske tilläggas. Varför var det man fällde tanken? Alltså, om du inte redan... Jag skulle nästan argumentera att du inte behöver fälla den i dagsläget. Okay. Det är bara en lugn hemflygning och landning kvar som... Men det är en argumentation. Du gör som du vill. Du kunde ha tagit upp kostnadsfrågan. Alltså, vänta bara tills du inser att en bar i närheten har stulit fälltanken och hängt upp i taket. Och sen så ber de dig att autografera den och sen så kommer Försvarets materiellverk undra vad i helvete den där fälltanken du fick med dig och har tagit vägen. Går när man inte gör dem i papper. Alltså det var ju ett... Framförallt i Vietnam vill jag minnas om det var ett synnerligen stort slöseri på fälttankar. Ja, där har de ju så här kanoter som de åker omkring i som gjorde av halva fälttankar. Ja, just det. Ja, men det var typ MIGS! Alla fälttankarna! Oh, sorry, that was just a couple of birds. Jag älskar hur stabil Viggen är. Otroligt stabil. Jag tror att Erik, om inte du bytte last så har du fått fel last. Inser jag nu. Fel? Last. Jag har ju slängt bort min last. Ja, fast det var inte... Avsett att du skulle ha störningskapsel och motmedelskapsel på.
Så jag måste ha fuckat upp ditt plans loadout. Inte för att jag tror det påverkar något nämnvärt, men... Nej. Jag kanske skulle ha kommit på ihåg det och så startat flaresen bara för att... Bara för att det ser bra ut. Precis. Och bara för att det finns en stinger där någonstans. Att du kan se vad som flög med positionsljuset. Fast det är lite en sån sak som... Som Red 4... Nu plockade stingen en av F5-erna istället. Nej, alltså Viggen är lite komplicerad för mig av anledningen av att jag varje gång jag flyger den så känner jag mig både direkt jättemycket hemma i den samt jättemycket oh god, den vill inte riktigt samarbeta med mig. Airfix på final. Uppfattat. Daniel, vill du landa efter Airfix? Jag måste hitta banan först. Jag är på väg åt rätt håll. Yes. Jag har gått om bränsle annars. Så. Det är ganska bra för ett försök i alla fall. Det kan jag säga. Men jag... Gud, jag önskar att jag visste vad, om det var om basen var LS eller vad det var. Men det var det nog inte. LB heter LB, mycket. Ja, just det. Är det mål? Nej, jag tror inte. Jag har visuellt på banan i alla fall. Så. Ja, jag fixar ner det. Okej, du tar då den bortre taxi... Ja, jag är på väg mot banänden. Fast du borde se, ja du är på väg åt helt fel håll, se. Ja, men norrut borde jag kunna. Jag har ett vagt ljus där framme som jag misstänker kan vara banan, men jag vet inte. Jag ska nog justera min... Flygning något? Är fixar av banan. Tror du fäller nog upp hjulen ett tag till tills han faktiskt vet att han ligger okej på banan. Daniel, vektor 358 för 25 km. Visuellt snart tycker jag. Jag har visuellt i alla fall. Jag kom in helt fel. Du kommer in helt rätt dock, Daniel. Där ser jag. Shooter i sikte. Härlig på dig, eller? Åh, oh, jävlar den där banan, och jag kom in helt rätt som du sa. Nu är det bara att... Oh.
Jag tror att du behöver köra en go-around om jag... Ja, jag får köra ett varv. Nej, ja, jag gör det. Yes, jag landar så länge. Det är världens minsta bana också. Det blir ju... spännande. Kan väl väcka Erik så länge. Nej, jag ska kolla på Jonathans landning här. Det är ett ständigt nöje för dig. Ja, men det ser ut att ligga rätt bra i alla fall. Och lite anfallsvinkel. Och den vanliga överkompenseringen från min sida. Då har du ställt in navläget på landningsläget. Ja, det har jag. Ja, då har du ju hjälp av den här lilla flygsymbolen. Ja, och jag måste faktiskt erkänna att den lilla symboliken är faktiskt till väldigt stor hjälp för mina landningar. Jag gjorde nästan en överflygning så att jag skulle hamna i nästa delstat. Jag ser dig. Välkommen till Kalifornien. Jag vet inte om det hade varit så populärt bland våra värdar, men de är nog tillräckligt sura på oss som det är. Du ska inte komma in och landa från andra hållet samtidigt som Jonathan landar. Banan kanske är bred nog. Jag skulle inte rekommendera det. Shooter har stängslet i sikte. Inga spotters här ute direkt. Shooter har glidit av banan. Shooter... Hur lyckas du med det där? Jag vet inte! Jag vet inte! Ja, Shooter är av banan i alla fall, så Daniel kan landa när han vill. Jag tror att jag slog i lite för hårt med ett av hjulen. Det är en ren spekulation dock. Jag vet faktiskt inte hur jag lyckades med det där. Tre ställ ute. Vision. Vision on approach. Fart. 300. Har du kommit ihåg reversion och vision? Ja, nu har jag gjort det. Den där behövas. Du behöver inte oroa dig för mitt plan. Jag ligger inte direkt på banan, så att säga. Det är ingen anledning till panik. Jag tror min kärra var väl liksom taxifart efter halva banan. Jag kan lika gärna stänga av planen så att jag inte hör de här förbannade varningsdrillarna. Snett. Så länge du kan bromsa in ordentligt så... Ja, det är lugnt. Jag har ju lärt mig att man ska inte använda bromsarna och dragkrafter reversera samtidigt. Minst inte jag, för jag får alltid lite sneddragning och så blir det... hamnar man i spenaten. Ja, en smal bana. Ja, fast tror jag. Helvete. Fast till lira. Fan, jag som hade gjort så mycket plats åt det på plattan. Backat in och allt.